Man kan undgå lagen. Två människor har dött. Din egen far och vår biståndsminister. Jag erbjuder dig att ta reda på sanningen. Men inte rättvisan. Jag vet att det är du som mördar honom. Med sina okonventionella metoder. Kan du fixa det, tror jag? Ja, lätt. Tar de rättvisan i egna händer. Jag vill visa alla som tror att de står över lagen. Det finns fortfarande någonting som heter rätt eller fel. Incognito, en miniserie 3 dagar i rad. Premiär måndag 7 januari i TV4.